Hej allihopa, välkomna tillbaks till en ny video. I denna videon ska jag bara säga, nu är det februari månad, 1 februari, den här videon uppe. Förhoppningsvis. Det beror på hur jag mår den dagen, nu när den här kommer upp. Så jag spelar lagda bara upp de dagarna, orka. Så att det inte blir misstag eller något sånt. Ja, men ofta är det 2 inspelade dagar i förväg. Ja, nu är det februari månad, ja det är sjukt. Bra. Ja, jag har inte så mycket att säga. Jag hoppas ni har det bra. Ja, det är helt okej faktiskt. Ja. Bara lite trött vissa dagar. Och det. Igår var jag lite hängig när jag var sista dagen för er i januari. Men för mig var det den 29 igår. Då var jag väldigt hängig, känner jag. Lite. Ja, det är så konstigt. Det är så konstigt. Ja, men man är jättetrött på morgonen. Ja. Så är det. Yes. Ja, då är det 1 februari 2021. Bra. Då det betyder att bara en månad kvar till min födelsedag. Nästan. Ja. Så när det är vår månad. Ja, vintern kan ju fortfarande ligga kvar i mars. Det gör inget, men jag är uppskattat till vår då. Yes. Yes. Så är det. Då säger jag gilla och kommentera. Och prenumerera så är det på ringklockan. Dela så missar ni aldrig nästa video. Ha det bra. Hej då.